Men man känner, jag fick någon slags vårkviller, eller vad man ska kalla det för, häromdagen. Därför att det var ändå någonting med ljuset och den förlängda dagen som gjorde mig mycket lycklig. Men såg du inte nyheterna då? Såg du inte den där japanska snygga körsbärsblomman där? Ja, det här är utanför Kochi i södra Japan och Sakura, alltså körsbärsblomen, är igång. Ja. Å andra sidan så kan man ha blivit både glad och nedslagen igår när man kollade på Jonna Jintons bilder ifrån Junsele. De såg ut så här. Jaha, här är vår i Sverige. Tyvärr råkar det vara en meter snö samtidigt när man ska hänga tvätt. Ja, i sin blommiga sommarklänning med utslaget hår. Mm. Och tvättvinnan ligger i alla fall på någon slags lagom höjd. Man behöver inte sträcka sig så högt upp. Nej. Ja, den här filmen slog någon slags viralt rekord igår med över en miljon visningar. Mm. Hur många blev det till slut egentligen under gårdagen? Har du tittat? Jonna. Det är just nu 3,5 miljoner på Facebook. Bra! Helt galet. Men varför gjorde du den här filmen? Det var ju iskallt och väldigt mycket snö och du hade inga kläder på dig. Nej, men jag fick bara en rolig idé när jag såg den där torkvinden som nästan var helt begravd i snön. Så det kände jag, jag gick ut och bara spelade in en rolig film helt enkelt och hoppades att inte grannarna skulle se mig. Hur många omtagningar gjorde du? Jag var tvungen att bara köra en gång i och med att jag vill inte förstöra snön. Ja, men det är ju en bra bild också. Vi är tuffingar, vi är hårdingar. Liksom. Vi lever vidare i det här landet trots snö. Jajamän. Mm. Hade du tvättat kläderna i minus 40 grader fintvätt? Nej, jag hade faktiskt bara det var ett nytvätt från tvättmaskinen, så jag bara tog dem rakt ut och bara hängde upp dem, men sen tog jag ner dem igen faktiskt. Han de frysa till någon slags lutfiskskivor där eller? Nej, men de låg och liksom rykte lite. Man kan se det på videon att de var så här lite varma, så att då rykte de i kylan. Snyggt jobbat. Ja. Kul, och tack för att vi fick väcka dig på morgonen. Ja. Ja. Tack själv. Klokt. Över 3 miljoner visningar. Ja, men det var bra. Häftigt. Det var en bra bild av oss. Om man inte bor i Sverige så fattar man ju inte hur man kan vara så dum och bo i Sverige. När vädret är som det är. Och vi bara står ut. Du gillar inte snö alls. Jo. Sa jag det? Att jag inte gjorde det? Vi går vidare.